Regeringen vill halvera statsbidraget till kalkning av sjöar för att spara pengar. Men konsekvenserna blir att över 4000 sjöar och vattendrag riskerar att dö av försurning. Och då dör även den naturturism som allt fler svenskar lever av. Vi har besökt en kommun där oron nu är stor. Sjön han blickar ut över skulle varit död om det inte vore för den årliga kalkningen som Erik Gustafsson själv var med och drog igång på 70-talet. När regeringen nu vill dra ner anslaget från 195 till 80 miljoner per år, då kan allt slit vara förgäves. Det är fruktansvärt. När man har lagt ner så mycket arbete som har gjort genom alla år här och väldigt många har sina fritidsverksamhet just i anslutning med vatten här. Stugor och här finns båtar och här är sportfiskeklubben. Vad skulle betyda om sjön dog? Ja, det är vad jag tänker på. Naturvårdsverkets egna experter kallar regeringens planer för dåraktiga. Det är 20 år tillbaka i miljövårdstänkande. Rena dumheterna. Tar vi bort 60% av pengarna, då kan vi inte åtgärda heller 60% av vattnen. Det betyder att flera tusen hektar sjöar, 3-4 tusen antal sjöar och några tusen kilometer rinnande vatten måste sluta kalka. De kommer att dö efter 2-3 år. Under ytan, i den förrädiskt klara försurade sjön, överlever bara några få algarter. Och döda sjöar lockar inga turister. Den växande fiske- och naturturismen som ger allt fler jobb i Sveriges glesbygd hotas nu av regeringens planer att halvera kalkningen. Det bygger ju på vattnet här i Viskadalen och sjöarnas och vattnets betydelse. Så det får inte hända att man låter dem dö igen. Det var larmen om luftföroreningar och försurade sjöar som för 15 år sedan bäddade för Miljöpartiets tillkomst. Partiet avslutade sin kongress idag, men nu är det inte längre miljöfrågorna som dominerar. En gång i tiden pigga aktivister, idag grå byråkrater som pratar mer storpolitik än små jordnära miljöfrågor. Det är ju en nödvändig konsekvens när man kommer in i de beslutande församlingarna. Då måste man sitta och prydligt vända på A4-papper på ett sätt som man inte gjorde när man var allmän aktivist. Som är farlig för känslan och aktiviteter. Och på kongressen är det bara 7 av 124 motioner som direkt handlar om miljö. Det finns ju naturligtvis den tendensen när man blir ett parti med mycket makt och mycket pengar att dels förändrar den en del människor i våra led till ett sätt som jag tycker är tragiskt och dels så får vi ju ett insug av folk som är mer intresserade utav makt och pengar kanske än innehållet som var det viktiga från början. Sjönsjungande Eva Goes valdes idag återin i Miljöpartiets högsta ledning, partistyrelsen. Under kuppartade former tillsatte det bosnienserbiska parlamentet idag en ny premiärminister. Den nya premiärministern Gajko Klikovic, som valdes utan att alla partier var närvarande, ersätter den avsatte Kasadjic som ikväll säger att han accepterar valet. Och i ett uttalande idag säger Klikovic att Republika Serbska aldrig kan bli en del av Bosnien-Herzegovina som Daytonavtalet föreskriver. Bosnien-samordnaren Carl Bildt som i eftermiddags mötte Klikovic kommer nu att studera just om den nya premiärministern kan tänkas följa avtalet. I'm here to implement the full implementation of the peace agreement. That's not primarily a question of personalities, a question of policy line. Israeliska soldater grep och skottskadade i natten ledande Hamas-terrorist. Den 27-årige Hassan Salameh sköts när han försökte fly via en vägkontroll i Hebron på Västbanken. Salameh misstänks för att ha planerat och gett order om åtminstone 3 av 4 självmordsattentat mot israeler tidigare i år, då sammanlagt 59 människor dödats. Annika kommer strax med vädret. Vi ses igen imorgon klockan 19.30 och 22. Vädret i samarbete med Skandia.
Det är kall luft som täcker norra Europa. Och i gränsområdet lite mer varm luft över kontinenten så finns det flera nederbördsområden. Och ett har idag gett regn på många håll i sydvästra Sverige och ett annat är på väg från Frankrike upp mot de sydligaste delarna av landet. Längst i norr så har det varit soligt väder idag och i natt så blir det troligen klart på många håll i norra Norrland. Men molnigheten ökar sen ju längre söderut man kommer och över västra Svealand och sydvästligaste Norrland ligger ett nederbördsområde kvar och ger regn eller längre norrut också snö. Längst ner i söder så ökar vinden till frisk och ett nederbördsområde närmar sig söderifrån. Under morgonen så börjar det också regna i Skåne och så gott som hela södra Sverige får mulet och ganska disigt väder. I Dalarna, Härjedalen och södra Jämtland så fortsätter det att snöa eller regna. Men längs Norrlandskusten så blir det uppehåll och längst i norr till och med ganska soligt väder. Och det är här och möjligen också ner längs ostkusten som man kan få se lite av solen under dagen sen. Annars mest mulet väder och regnet nere i söder det fortsätter norrut och kommer under kvällen upp mot norra Götaland. Och i samband med nederbörden här nere så blir det blåsigt med friska eller hårda vindar. Och temperaturen här nere i söder den kommer att hålla sig mellan 10 och 15 grader och i mellersta och norra Sverige mellan 0 och 10 grader. På måndag då har nederbördsområdet rört sig ytterligare en bit längre norrut och ger regn eller möjligen också snö i större delen av Götaland och Svealand. Och det blir blåsigt här längs ostkusten med en frisk eller hård nordostvind. Längre norrut så fortsätter det soliga vädret och det gör det också på tisdag. Men det blir ganska kyligt som högst bara en 10 plusgrader. Och regnvädret det flyttar sig bara en aning norrut och fortsätter att ge ganska ordentligt med regn i södra Sverige. Både under tisdagen och under onsdagen sen. Men så småningom så upphör i alla fall regnet allra längst ner i söder. I norra Sverige så fortsätter det ganska soliga vädret men det blir inte speciellt varmt. I Europa imorgon så finns det soliga och varma vädret över sydosteuropa. Ostadigare är det de västra delarna med regn eller åskskurar på många håll. Hej då!